Hej, Anneli heter jag, hotellchef här på Bommersvik konferens, och det här är... Jessica heter jag och jag jobbar i receptionen här på Bommersvik. Och vad har vi fått? Vi har vunnit tredje pris i Service Quality Award. Och vad är det för något? Ja, det är jättekul. Det är ett pris som faktiskt bekräftar vårt bra jobb som vi har gjort här i reception och bokning. Så att vi är jätteglada. Det betyder verkligen jättemycket för oss, det här priset. Och det är ju helt enkelt en bekräftelse på reception och bokning, att ni gör ett så fantastiskt bra jobb, att ni har fokus på gästen hela vägen. Och i dessa tider då corona har drabbat oss, så är det här ett kvitto på att vi är helt enkelt på rätt väg. Det har ju varit en utmaning, ska jag säga. Men det som har varit så fantastiskt, det är att en av de saker som vi ofta har sett som en svaghet, det har blivit en styrka. Vi har väldigt många olika fastigheter på Bommersvik, vilket innebär att vi kan erbjuda flera konferensgrupper samtidigt att bo och konferera i ett och samma hus. Det är ju ganska häftigt. Så det är en av de sakerna som vi har sett och som vi är väldigt glada för att kunna göra och som är uppskattat. Sen finns vi i skogen vid en av Sveriges renaste sjöar, Yngen, med en fantastisk miljö. Och alla har velat vara ute det här året. Och här kan vi erbjuda grillplatser och bad och kräftfiske och massor med andra roliga saker. Många som kommer hit och gillar att vara här och hänga, även som privatpersoner och som konferens. I grupp så har vi en skogsfloating som vi har också fick pris för här förra året. Som erbjuder en utomhuskonferens i hängmatsfåtöljer. Riktigt häftigt, kan jag säga. Det vi också har gjort och som vi hade påbörjat innan pandemin kom, det var att öppna upp ännu mer för privatpersoner. Man har jobbat ganska lång tid här på Bommersvik med det, men nu har vi liksom, hade vi en strategi för att fler skulle hitta oss och vilja komma hit. Och det fick vi verkligen genomslag för förra sommaren. Vi slog rekord i juli. Vi har aldrig haft så hög omsättning i juli någon gång. Och det var fullt med folk här. Gick man i skogen så var det någon som plockade blåbär. Gick man förbi bastun så var det några som badade, spelade fotboll, sprang i spåret och ja, allt vad de nu gjorde. Så att privatgästerna har hittat Bommersvik, och det jobbar vi vidare förstås på. Och våran miljö med skogsfloatingen inte minst, och så också våra fastigheter då, att vi har så många olika byggnader. Det har vi verkligen tagit tillvara på så mycket vi har kunnat, och det har vi fått, har blivit resultat av. Så det är det vi har gjort.